Fortsätta prata lite om varför vi behöver feminism. För det behöver vi. Verkligen. För jag var med om någonting. Jag var på Strumpis, den här nattklubben här i stan. Det var bara andra gången jag var där. Så går man så här och dansar lite. Man står och dansar med sina vänner, har lite kul. Sen får snubbar för sig att om jag går fram och gnuggar min penis mot hon som står där och dansar med sina vänner, då kanske hon vill ligga med mig. Men va? Jag förstår inte det här beteendet. Tror de... Och det sjuka är så här, de blir förvånade när jag vänder mig och hon säger nej tack, det är bra! Och då är det så här, vadå? Det här måste ju fungera liksom, eftersom det är ett återkommande beteende. Alltså, jag har aldrig riktigt fattat det där med... Om liksom man dansar med någon, vill man inte kunna se den i ögonen då? Liksom, att stå och dansa... Så här, om du står bakom mig och dansar och inte ens vågar se mig i ögonen när vi dansar, då tror jag inte du är någonting att ha, faktiskt. Peace out. Nu ska vi se. Ja, och jag hade också en väldigt intressant diskussion med två manliga kompisar of mine för ett tag sedan. Om feminism uppkommer alltid så fort vi träffas. För att en av dem är så här, vadå? Om feminism finns, varför har vi inte maskulinism också? Och jag bara, sluta! Åh! Jag blir så trött. Om man kollar rent historiskt här, vilket kön är det som har blivit förtryckt? Är det de maskulina, maskulinismen behövs? Nej, jag tror inte det va. Och det blir ofta så när vi diskuterar att det slutar bara med att jag är arg och säger nej, nej, nu får vi oss, jag orkar inte mer. Men han så här... Vi försökte diskutera och sen försökte jag förklara det här med könsnormer och sexualiseringen och objektifieringen av den kvinnliga kroppen. Han bara, vad har det med någonting att göra? Och jag bara, orkar inte. Och vissa anser ju att feminismen har gått för långt. Men jag säger ju att så länge det sker sexualbrott baserade på att man ser det ena könet som lägre än det andra, även om du kanske inte inser det själv, men ditt undermedvetna och ditt inlärda jag bara, ja, den där människan är mindre värd för att den föddes med en mutta. Nej, så är det inte. Jag tycker inte att feminismen har gått för långt, faktiskt. Och nu tänkte jag sjunga lite själv. Hooray! Risk för voice cracks. Skulle jag kunna få lite vatten först? Tack. Så. This is a man's world. This is a man's. But it wouldn't be nothing.
dags att sammanfatta det här. Ja, det här med att växa upp, det är inte så jävla lätt alltså. Högstadiet, it's a pain in the bum. Reinfeldt ser ut som en hund. Vi måste förändra vår kvinnosyn. Vi ska respektera allas lika värde. Man ska tänka till när det gäller egentligen allting här i livet. Tänk steget längre och tänk dig in i andra situation. Rasism är fånigt. Och jag vill tacka mitt kära husband för att ni ställde upp och hjälpte mig i mitt gymnasiearbete. Sofia, Elin, Viggo, Hampus, Niklas, tack som fan. Jag vill också tacka mina lärare för att ni är bäst. Kärlek och kunskap. Och ha en fortsatt trevlig kväll. Applåd, det här var ju grymt. Har ni köpt fika? Ja. Bra. Nu tänkte vi fortsätta. Och det är Emma som ska visa lite av sitt projektarbete. Ja. Hon har ärligt i sin hjälp. Men hon berättar nog lite mer om det. Jag har haft 1000 idéer och ingenting har blivit någonting. Men hela mitt gymnasiearbete har präglats av känslor. Och det här är vad det har mynnat ut i till slut. Jag ska sjunga 3 låtar och Arek ska kompa mig. När han är klar. Den första låten jag ska sjunga heter Joy Spring. Och den har jag haft i sångläxa. När jag kom in på en sånglektion en morgon sa jag till min sånglärare Eva: du, jag har inte en enda glad låt i hela min sångrepertoar. Kan vi sjunga en glad låt? Thank you.
You survive the winters long, missing the snow and rain. It gives you hope to know the spring. We get a refrain. You only have to believe the day is coming. The world is on the feet about how good it would be. And it goes down low for me. You made it winter for the spring's my joy. Ba-do-ba, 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 ba-do-ba. You got the time to say hello and give a smile. Feeling good is in style. You made it winter, but spring's my joy. It's something special, haven't you absurd? It makes you glad to be alive. It's not absurd to say that spring helps you survive the winter's long, Christmas, snow and rain. It gives you hope to know the spring. We get a refrain. You only have to believe the day is coming. The world is on the thinking about how good it would be. And it goes double. Sen den här låten mer än att lyssna och vara glada. Lyssna inte så mycket på texten, för då blir ni inte så glada. What do you get when you fall in love? You get those germs to get pneumonia. After you do, she'll never phone ya. I'll never be in love again. I'll never fall in love again. What do you get when you fall in love? A guy with a pin to burst your bubble. That's what you get for all your trouble. I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. Don't tell me what it's all about, 'cause I've been there and I'm glad I'm out. Out of those chains that bind you. That is why I'm here to remind you. What do you get when you fall in love? You only get lies and pain and sorrow. So for at least until tomorrow, I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. What do you get when you kiss a girl? You get enough germs to catch pneumonia. After you do, she never phone ya. I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. Don't tell me what it's all about. I'm here to remind you, what do you get when you fall in love? You only get lies and pain and sorrow. So for at least until tomorrow, I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. Thank you.
tänkte bara säga att jag har under hösten jobbat väldigt mycket med att hitta känslor i de låtarna som jag har haft som läxa. Och jag skulle vilja tacka min underbara sånglärare Eva för att du har hjälpt mig. Jag hade inte varit den jag är idag om inte jag hade haft dig som lärare. Nu kommer jag nästan börja gråta. Nu ska vi sjunga en av mina absoluta favoritmusikallåtar. Ja, det, jag säger inget mer än så. Mm-hmm.
Ja, tack Emma. Som ni har sett lite så har vi gjort våra gymnasiearbeten och visat upp dem. Men nu har vi kommit fram till de lite större numren när lärarna har bestämt vad vi ska göra. Så den första låten heter Notice Me av Ida Sand. Så varsågoda. Kör fika! Thank you.
avsluta med en låt som heter Fragile. Så alla den här gitarrkören, eller vad man ska kalla den, gitarrensemblen får komma hit. De skrattar åt mig. Ja, jag ska bara säga också att fika som ni köper går till välgörenhet. Det är en tjej i vår klass som har ett samarbete med en ungdomsorkester i Colombia. Så om ni vill veta mer så gå till fiket och skänk en slant också. Nu kommer Emil snart. Ja, tjenare. Jag ska köra en låt som heter Fragile och är gjord av Sting. Den här låten handlar om krig och våld och hur sårbara vi människor är. Jag tycker ett ganska bra exempel är på hur det är i Mellanöstern just nu fortfarande. I Syrien, igår var det räknat med att det hade 200 000 människor på 4 år i deras inbördeskrig. Och det är ganska mycket tycker jag. Ungefär 180 personer om dagen. Om det skulle hända i Sverige, då skulle vi inte reagera alls på det. 180, eller sen, då skulle det vara världens grej. Nej, om det var i Sverige. Så där händer varje dag, kom igen. Nej, men då skulle det vara världens grej och det skulle vi aldrig glömma bort. Men bara för att det är där borta så tänker vi inte att känslorna är lika stora. Men vi är faktiskt väldigt sårbara och även där, precis som vi. Stay so weird.